vi vänder oss mot Ulrika som ska tala om rekordvärmen. Ja. Ja. Är det det? Det har det varit. I förrgår var det ett nytt majrekord i Junsele. Och så har vi haft också ett rekord för värmebölja, så tidig värmebölja i Uppsala. Så tidig värmebölja har man aldrig haft det. 1889 alltså var tidigare. Tidigare, ja. Om man har börjat mäta sedan 1860. Men det tidigaste vi någonsin vet, alltså det är för Uppsala som station, men den tidigaste värmeböljan vi någonsin har haft i Sverige hände på 90-talet. Då började den i april och gick in i maj här i Halland, i Genevad. Mm. Men det är imponerande temperaturer. Det här var vad vi hade igår. Uppsala 29,3. Jag vänder frågan till SMHI som får återkomma till hur det står sig i historieböckerna för majtemperaturen. Ja. För att Stockholm satte ju ett tidigt majrekord igår med 28,5. Och där har vi en lång mätserie, 1756. Ja, det var många generationer. Då föddes Mozart. Precis, då var det väldigt varmt, eller det var då man började mäta, men så här varmt har vi inte haft så tidigt i maj månad sedan man började mäta 1756. Men nu för tiden så blir man inte bara glad när det är såna här höga eller extrema temperaturer, utan är det här liksom en tillfällighet eller är det en del av någonting större? Det ser ut som att det fortsätter vara varmt, så att den här maj månaden kan vara historisk, alltså for all time här i Sverige. Det får vi återkomma till. För ja, det ställer till lite grann med att det inte regnar också, eller hur? Ja, det är, precis. Torkan kommer ju breda ut sig. De här skurarna, de kommer ju bara vara lokala och hjälper inte torkan. Men vi har ju ändå att det blir varmare väder igen, så att det kommer att bli en varm resterande maj. Mm. Ja, så, vi följer upp den sen också. Tack för det. Tack så mycket.